Hej! Snabbkursen i elbas. Om du aldrig har hållit i en elbas förut. Fyra strängar, det har du koll på. Och det motsvarar ju de fyra grövsta strängarna på en elgitarr. Så trycker du på tredje bandet, tjockaste strängen på en elgitarr, då får du ett G på en elgitarr och även på elbasen. Fast den här klingar ju mörkare, va? Gitarren drar aldrig el. Kan man döpa strängarna. G, D, A, E. När man är helt nybörjare, då rekommenderar jag varmt att spela fingerspel. Det är pekfingern och långfingern. Kör du med plektrum, ja, du får ett hårdare anslag. Men du får svårare att spela korta, långa toner. Korta. Långa. Väldigt skillnad. Sen finns det ju en tredje teknik som kallas för slap bass. När du slår med tummen och drar med pekfingret. Men det tar vi en annan lektion. Pekfinger, långfinger. Gitarren drar aldrig el. Men är du precis nybörjare, då behöver du inte ens använda vänsterhanden, va? Utan man kan köra varm korv boogie genom att bara börja på D-strängen. Det står en varm korv gubben i på Fyristor. Han ordnar korvarna smarta för han hade sånt. Kanske märkte att jag dämpade lite grann med den handen. Det är praktiskt när man byter mellan lösa strängar. Att man... Så att inte två strängar låter samtidigt, för det blir väldigt fult på elbas. Okej, det var den mikrostora elbaslektionen. Nästa kan vi snacka lite grann om walking. Proffsbasist, då såg du att jag hade fel fingersättning där. Kan vara också bra att ha koll på. 90 grader mot halsen. Inte så alltså. Men nu får jag hejda mig. Det här var ju bara minilektionen. Ha det så bra och du välkommen hit om du vill ha en bas. Finns från 1500 spänn ungefär. En tumregel är att en basförstärkare ska ge ungefär dubbelt så många watt som gitarrförstärkaren. I ett band, va? Så har ni en gitarrist på, som har en 30 watts förstärkare, då bör basisten ha 60. Det orkar inte riktigt annars och det låter distorsion och det är inte så snyggt på bas om man inte kör punk förstås. Som ni märker så är det mycket om man inte. Så är det med musik, men kom igång bara så är du med tåget.